Coop. Hos oss kan du byta dina poäng mot varor och rabatter. Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. Just nu är en byggarbetsplats, men så här är det tänkt att se ut i februari när USM slår upp portarna till det nya gymmet i Utopia. Schlagerklubben i Umeå stänger. Den 27 december hålls Schlagerklubben öppen för sista gången. Anledningen är att lokalerna sålts eftersom ägarna som även driver O'Learys flyttar till Vasaplan. Vi vill fokusera fullt ut på O'Learys-delen då, som blir ett nytt nöjespalats. För svårt sjuka kan julen vara en tid av oro. Därför har Ung Cancer samlat in en önskelista från unga cancerdrabbade. Önskningar som kan bli verklighet genom donationer. Elin Kärnström från Vindeln har leukemi och hennes önskan är att få jordvärme till sitt kalla hus. Med att mina lungor är så pass skadade efter min cancersjukdom så är det i princip omöjligt för mig att bära veden från lagern. Eleverna på Dragonskolan får ljusterapi. I 7 av klassrummen på skolan hänger 140 fullspektrumlampor som ger samma effekt som solljus. Förhoppningen är att eleverna ska bli piggare och förbättra skolarbetet. Och hetast idag är Tove Styrke som kommer att göra sin första comeback-spelning i Umeå på Brännbollsyran. Allt som jag har berättat här på VK100 hittar ni mer av på vk.se. Hej på er!